Nu är vi tillbaka på Bohusleden igen, utanför Svarteborg, alltså samma ställe som vi började förra gången, vilket kan te sig lite märkligt, men vi ska gå söderut den här gången så att det är rätt. Det som kanske är ännu mer märkligt är att leden faktiskt inte går här längre. Därför att typ dagen efter eller veckan efter att vi hade gått förbi här så drog man om leden så att man slapp den här långa vägsträckan som var här. Men vi vill ju gå in och ut där vi var, så vi kör gamla sträckningen ändå. Efter att ha rest från Stockholm och gått en bit samma dag så har vi gjort nattläger vid vindskyddet i Harskabukten. Lite igenväxt. Och här vid Viksjön fick vi ställa upp tältet. Eftersom det är vägaccess så är det ju en massa andra människor som använder vindskyddet. Men det går ju ingen nöd på oss här heller. Vi har en väldigt svettdrypande mulen morgon. När vi går genom ungskogen som faktiskt är ganska tråkig. Och vi ska gå kort idag, vi ska bara gå till Kåtan. Och vi går tidigt ändå eftersom det kanske ska regna i eftermiddag. Här vid Trästicklan ligger ett jättefint vindskydd. Perfekt placerat på en liten kulle ut över sjön med bad nedanför. Och skogen har fått fäste ovanpå. Här har vi en dasskonstruktion som vi har sett på flera ställen och som vi inte förstår. Ett hus som står en bit uppifrån marken och sen bara skiter man rätt ner i en hög under. Och för att göra det hela ännu värre så är det placerat så att det lutar monotont ner i sjön. Känns inte som att det ligger i tiden. Svettig då. Så eftersom prognosen sa att det kanske skulle regna i eftermiddag så tog vi en kort etapp idag till Herrestadsfjället. Och nu är vi i Kåtan vid Västra Krokevattnet och mycket riktigt så regnar det rejält just nu.
priset har vi betalat. Vandring i 28 grader och åska. Det är inte att leka med. Men vilken kväll vi har fått sen. Den ska vi minnas. Vem där? Och vi gick hela förmiddagen och det gick riktigt bra. Nu är det 30 grader varmt. Då får man bita i. I Sästa har vi invaderat ett vindskydd till. Vi har kommit till Köperödssjön. Ja, vi lyckades överleva 30 grader idag. Det var som sagt mycket värre igår när det var 28 åska. Och så har vi suttit här vid Köperödssjön och haft en sån här fantastisk kväll igen. Och nu är klockan snart 9. Helt underbart. Tjurar på vägen. Så här ser dagens soliga dag ut. Lite oväntat, vi får se vad som händer. Det är inte så ofta man hittar en sån här skylt 10 meter ifrån vindskyddet. Men här vid Stenshult så är det så. Och väldigt fint ordnat överhuvudtaget. God morgon. Det ska bli ännu en het dag. Kanske den sista riktiga dagen i värmeböljan. Så vi har gått upp tidigt igen, nästan i gryningen. Och får de här härliga morgontimmarna. Nu är det riktigt skönt.
är det ryggläge här vid Store Vektor. Det visar sig vara en plats med ett ganska tråkigt vindskydd. Där du exakt får in 2 personer och en möjlig tältplats. Så det är väl inte det bästa vi har varit. Som vanligt, så det går bra det också. Nya vindskyddet vid Stora Hästervatten är fint, men det ligger ganska trist. God morgon. Vi tar oss an ännu en strålande dag när vi ska komma in i Svartedalen, som vi hoppas ska vara lite intressantare än vad i ärlighetens namn stora delar av den här leddelen har varit. Det är lovande i alla fall. Fantastisk utsikt över Lagsjön. För dig som gick in i det här med förhöjd stressnivå, nu har den garanterat sjunkit. Jag hoppas att inte barkborren härjar här. Det skulle kunna förändra väldigt mycket. Svartedalen är ren magi. Trappa utan trappa. Nya vindskyddet vid Härsvatten är hur coolt som helst. 3 stycken A-frames på en bedårande kulle vid vattnet. Nytt och fräscht. Och så får man den här badudden i Härsvattnet på köpet. Och när man tänkte att det inte kunde bli bättre så ligger nog vindskyddet vid Stora Iglekärr ännu bättre. Kanske det bästa jag någonsin har sett. Själva Iglekärr är lite kärrigt. Men det finns ju en sjö på andra sidan också. Med perfekt bad.
Vilken fantastisk dag som vi avslutar här vid Holmevatten. När maten är uppäten och kaffet är slut. Och sista etappen går också genom Svartedalen. Men är faktiskt inte alls lika spektakulär som gårdagens, även om det fortfarande är fint. Så det blev hela 9 dagar på Bohusleden eftersom vi valde att ta det kort och ligga och mysa i värmeböljan som var i början. Sen har det ju övergått i mer vanlig jättefin sommar som sista dagarna har varit underbara. Som helhet så är den här sträckan sådär. Det är finare norrut om man bara ska välja en del. Men absolut höjdpunkt är ju etapp 9, Svartedalen. Ska du göra en etapp så gör den. Det var det hela. Tack för den här gången. Tack för att du tittade. Vi ses.